Tja, det Maler här. Sätt in 200 spänn och få 800 att spela med på Mobilebet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. Mobilebet, bring the action. Who do you think is gonna win between Robert Whittaker and Joel Romero? And Joel Romero. I like Robert Whittaker. I really like that first match. It was real competitive, but I think Whittaker's showing that his combinations and the way he manages the distance is getting better and better. So I like him to beat him twice and keep the title. How do you think he's going to beat him? I think it's going to be a decision. I think Romero's tough. He's tough to finish. And the first bout came down to the last round. So I think this is going to be another war. But I don't know, maybe four rounds to one for Whittaker. So a more impressive decision. Alltså det är en spännande, explosiv match. Jag tycker vi såg det för första gången att de här två killarna bjuder på underhållning. Men jag har svårt att se det sluta annorlunda än det gjorde första gången faktiskt. Alltså jag tycker att Whittaker har visat att han har den avståndsbedömningen och liksom den strikingen som behövs för att verkligen kunna besegra Romero. Han kommer inte riktigt falla för samma saker som Rockhold gjorde, känner jag. Och ja, jag ser Whittaker som fortsatt mästare efteråt. Jag tror Joe Romero har filat på sina negativa sidor och kommentarer en gång. Han är ju stor som är bäst liksom. Han är helt fruktansvärd. Jag har fotat honom ett par gånger och han är... Det kan bli svårt för Whittaker denna gång. Om man förstår rätt så var han skadad nu senast, va? Just det. Det beror helt på om han har läkt eller inte. Vad vet jag liksom. Men mitt hjärta bultar för Joe Romero. Det är något speciellt med han. Super excited for this fight. Cannot wait to get to Chicago for this one. Listen, Joel Romero is a monster, right? I mean, the guy is just unstoppable. He's got incredible wrestling. He's got power. He does freakish things. But Robert Whittaker seemed to have his number, man. And you got to remember, too, Whittaker got hurt very early in that fight. So for him to get hurt and to battle through that and still win, I think I got to lean towards the champ. There's a reason the belt's around his waist. I think it's going to be another great fight. I'm excited they're doing it, but I think I'm going to lean towards Robert Whittaker. I will go for Joel this time. Because previously I voted for Whittaker. But now I think, you know, this KO when it comes to Luke Rockhold was amazing. And it was like one of the best, in my opinion, when it comes to this year's knockout so far. So Yael has something in him that makes him so, I don't know, powerful when it comes to giving predictions. So I'll go for Yael, and that will be finish, and that will be, let's say, TKO. Tja, det Maler här. Sätt in 200 spänn och få 800 att spela med på Mobilebet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. Mobilebet, bring the action.